För 11 år sedan så flyttade vi ut hit på Kalmar Nyckel. Vi höll tidigare till med våra data- och IT-utbildningar på det som i Kalmar heter Teknikum. Den här byggnaden som ni säkert har sett vid Norra vägen, där finns en rondell med en gul, jag vet inte vad det är, ett gult djur. Där är Teknikum en ganska flashig byggnad. Vi flyttade hit för 11 år sedan som sagt, och det här är faktiskt den sista föreläsningen vi håller här ute totalt sett. Efter idag så kommer vi att bedriva all undervisning ner i hamnen. Det ska bli spännande. Vi har varit nere och tittat. Vi har inspekterat möbler och sådär. Ni som är studenter här i Kalmar kommer att få schyssta rum att sitta och jobba i. Schyssta utrymmen, bra stolar och sådär. Som jag sagt tidigare så hoppas jag att ni på distans också kommer märka av det, i och med att vi får lite bättre utrustning för streaming och så här på sikt också. Kan bygga ut och förbättra de bitarna med. Jag fick frågorna innan, när flyttar ni idag? Eller när flyttar vi? När ska vi röra på oss? Och det är som så här att från och med den 6 december, alltså om en dryg vecka, torsdag nästa vecka, då kommer era passerkort att fungera att ta er in i era lokaler på våning 4 i det som heter Magna. Så från och med den 6 är ni välkomna ner där. Nu har vi en vecka här från och med idag och ungefär dryg vecka framåt, då ni jättegärna får sitta kvar och jobba i de här salarna som ni är vana vid att sitta i. Vi kommer att vara där och röja lite på torsdag, men salarna står kvar, borden står kvar, stolarna är kvar och sådär, så ni får jättegärna nyttja de salarna, inga problem, era passerkort fungerar. Men vi kommer att plocka bort dockor och skärmar och sådär, för de ska vi montera upp där nere sen då. Och på sikt kommer vi också börja byta ut utrustning där nere, men vi gör inte det riktigt ännu för att tekniken är inte riktigt där ännu. Men sakta men säkert kommer det komma nya skärmar där också. Ja. Så, japp. Kommer det fortfarande vara handledning här? Kommer det vara handledning här? Jag tror att den handledningen vi kör imorgon eftermiddag är fortfarande här som vanligt. Men det är den sista. Sen kör vi hela nästa vecka, kör vi Slack. Oh. För alla. Så att då vill man ha hjälp då, så får man gå in i Slack. Eller så hittar ni, alltså ni kan komma överens med Emil och Anton om att ni sitter kvar här. Så är det helt okej att ni kör handledningen som vanligt. Jag pratade med Emil och Anton om det tidigare också. Så det kan ni också göra. Men jag kommer inte att vara här fysiskt. Jag kommer att sitta ner i hamnen då, tror jag. Vad ska vi då avsluta med? Då tänker man, så skulle vi ju haft en rolig föreläsning, en sån här riktig liksom bara publikfriare idag, där vi bara kan liksom gotta och se allt kul man kan göra. Det syns, vi har inte hunnit till den föreläsningen, den kommer nämligen. Men den ligger nere i hamnen sen och handlar om alla API:er som finns i webbläsaren, allt roligt man kan göra med de API:erna. Men för att ta oss dit så behöver vi grundkunskaper på plats, och vi har ju börjat med de här grundkunskaperna. Vi har börjat att titta på det viktigaste av alla API:er, domen. Jag hoppas att ni börjar känna er lite bekväma med det nu. Ni börjar komma igång, skapa lite element, kunna lägga ut lite text och så här på sidor. Sen, den föreläsningen jag fick ställa in förra veckan, men som jag hoppas att ni har tittat på inför idag, handlar ju om events eller händelser, alltså att kunna reagera på att saker och ting sker i webbläsaren. Det blir extremt centralt när vi nu går över och tittar på dagens ämne. Dagens ämne är det som vi brukar benämna som asynkron programmering. Ni kan man säga fram till nu, eller egentligen fram till förra eventföreläsningen i alla fall, har programmerat väldigt synkron och skrivit synkron kod. Nu ska vi titta på vad asynkron kod innebär. Det blir väldigt viktigt, extremt viktigt är det i JavaScript, eftersom man i JavaScript inte har möjlighet att göra flera saker parallellt på kanske det traditionella sätt som man gör i andra språk som Java och C#, där man kan jobba med trådar i programvaran och ha flera saker som kör samtidigt parallellt. I JavaScript har vi bara en tråd, vi kan bara köra en sak samtidigt, och det får konsekvenser och gör att vi måste tänka till lite, men ger oss också en ganska, tycker jag, när man förstår den, hyfsat enkel modell att faktiskt programmera mot det här. Så vi ska titta på det då. Värst var de där högtalarna låter, men det slipper vi inte undan.
Vi ska se vad vi går igenom idag. Vi ska titta på det här. Det är rätt mycket vi ska gå igenom idag, så jag kommer dra över lite tyvärr. Om det är någon som behöver springa till någon buss eller något, så får ni givetvis göra det och titta sista biten på inspelningen sen. Vi ska gå igenom JSON. JSON, har ni kanske, hur många har talat om JSON? Ja, jag vet knappt om vi har gått igenom det i 021. Kan någon nicka om vi gick igenom det i 021? Det borde jag ju veta, men jag har för många kurser och då börjar man blanda ihop vad man går igenom vad. Ja, okej, okay. Vi ska titta på vad JSON är. Det kommer inte att vara några konstigheter för er. Det blir till och med lite enkelt. Vi ska gå igenom den här eventkön och eventloopen en gång till. Jag gjorde det lite i slutet på förra föreläsningen som var inspelning, men vi ska ta det lite mer grundläggande idag, för det är en extremt viktig grej. Jag och Mats pratade om det i vloggen också, att förstår man de där bitarna så faller så mycket annat på plats när det gäller att tänka kring JavaScript. Jag ska introducera det här med asynkron och synkron programmering. Det kommer sig naturligt. Vi ska titta på HTTP och HTTP är det här protokollet med vilket vi kommunicerar över internet, och det tyder då lite på att okej, vi kanske ska börja kommunicera över internet, och det är mycket riktigt det vi ska göra i den här föreläsningen också. Se hur kan vi börja hämta och hämta data via nätet helt enkelt. Nu kommer vi in på en teknik som jag låter stå kvar som Ajax här. Jag ska introducera den termen i alla fall, bara för att det kan vara nyttigt att känna till. Man bör som utvecklare, om någon säger att man ska göra ett Ajax-anrop, så bör man som utvecklare ändå liksom, aha, då vet jag vad det är. Även om det kanske börjar låta lite så här 2000-tal att säga Ajax fortfarande. Man har andra benämningar på det där. Så är det ändå en bra term att känna till. Vi ska titta på två API för att göra nätverksanrop. XML HTTP request API och Fetch API. Vad det senare Fetch API är troligtvis det ni kommer att använda i all ny kod man skriver. Men det är bra att känna till det andra också, för det används väldigt, väldigt mycket. Kommer in på något som heter Await Async tillsammans med Promises, som går hand i hand med det här med asynkron programmering. Och sen i slutet på några minuter ska jag klämma in lite web storage också. Hur kan vi lagra data i webbläsaren? Men det är väldigt enkelt, så att jag bara nämner det lite fort. De API:erna är smidiga att jobba med. Okej, vi går rakt på det. Pang, boom, JSON, vad är det? JavaScript Object Notation. Upptäcktes av Douglas Crockford. Står det något årtal? Nej, det gör det inte. Men jag skulle tippa på att det var ett 10-tal, 12, 15 år sedan kanske nu. Han säger själv att han upptäckte det. Han vill inte kalla sig att han uppfann det på något sätt, utan han säger att det här fanns redan. Det var ingen som hade riktigt kommit på att man kunde använda det på det här sättet. Saken är det att någonting som man alltid har försökt liksom lösa i så här datavetenskapen, det är ju det här att vi har en massvis med olika programspråk och olika utvecklingsmiljöer som de här programspråken kör på, olika maskintyper, olika processortyper och ditt och detta. Och man vill ju ofta, i alla fall nu, att de här komponenterna, de här olika delarna, ska kunna prata med varandra. Man vill att en applikation skriven i POP ska kunna prata med en applikation skriven i JavaScript. Det skulle vara väldigt dumt om de inte kan förstå varandras språk. Problemet är att du kan inte skicka in POP-kod in i JavaScript, för den kommer inte att tolka den, och POP-motorn kan inte tolka JavaScript-kod. Så vi behöver något liksom sätt att överbrygga det här, ett gemensamt språk för alla. Taktiskt, eller klassiskt, sånt här sätt att försöka lösa det här är att man försöker liksom titta på alla språk, och så försöker man få in alla features från alla språk i ett nytt liksom häftigt kommunikationsspråk där man kan ju beskriva precis allting väldigt detaljerat. Och den typen av språk finns. Man har något som heter SQL som bygger upp HTML, men som också har byggt språk som ni kanske känner igen som XML, som är ett sånt här språk för att beskriva, strukturera data och kunna ta den här datan och skicka mellan olika system. Alltså att man kan från ett system exportera XML, och sen i ett annat system kan man importera den här XML:en och tolka om den till dataformat som passar det systemet man importerar till. Kan vara lite bökigt att jobba med. Finns väldigt mycket man kan göra med XML. Används väldigt, väldigt mycket. Men på senare år, och speciellt inom webbutveckling, så kan man säga att JSON har tagit över när det gäller att skicka och utbyta data mellan olika system. Det är helt språkoberoende. Och istället då för att försöka bygga in så mycket som möjligt, så vad Crockford tittade på här, det var att han kunde konstatera, han har jobbat med ganska många olika språk, han kan konstatera att alla språk har någon form av stöd för nummer. Och alla språk har någon form av stöd för strängar. Alla språk har något sätt att beskriva booleans, alltså true eller false, och alla språk har något sätt att beskriva en samling av arrayer till exempel, eller någon form av samling. Och alla språk har någon möjlighet att beskriva objekt eller
en mer strukturerad samling av data. Och så tittar han och så funderar han och så konstaterar han att ja, men JavaScript har ju faktiskt de här. Vi har nummer, vi har strängar, vi har funktioner, eller förlåt, objekt, arrayer och så vidare. Och så tog han de här delarna som var gemensamt för allt och skapade den här standarden som heter JSON. Och den kommer ni att känna igen väldigt, väldigt väl. För om vi tittar lite på hur det där ser ut. Här uppe har vi ett JSON-objekt. Och det är inga större nyheter, va? Den lilla, lilla skillnaden som ni kanske ser här, det är att jag faktiskt har angett mina egenskapsnamn här med citationstecken. Det brukar vi ju kanske skippa när vi skapar JavaScript-objekt. Vi skriver bara name colon och sen en sträng och sen type, i det här fallet en siffra och sen alive, true eller false. Men i JSON-notationen, eftersom det här ska fungera på massvis med olika språk, så kan det ju vara som så att de här nyckelorden som vi använder är ett reserverat ord i ett annat språk. Ni vet till exempel float och class och de här orden kan inte sättas som egenskaper direkt för de är reserverade i JavaScript. Det kan ju finnas i andra språk den typen av ord som råkar fungera i JavaScript men som inte fungerar i det språket. Så därför behöver vi liksom på något sätt tala om att det här är strängar. Och det gör vi på det sättet och det funkar ju att göra sådär i JavaScript också om man skulle vilja. Vi ser att vi har stöd för de här grundläggande grejerna. String, number, boolean, null, objekt eller arrayer. Det är de bitarna som stöds i den här standarden. Ni kan alltså inte lägga in en funktion i JSON och sen räkna med att den där funktionen kommer att exekveras i POP. Det fungerar inte. Men ni kan skicka data till en annan med hjälp av JSON, så att med strängar och nummer och så vidare. Och det här används jättemycket. Till exempel, ni ska hämta ut alla filmer, eller de 20 populäraste filmerna från IMDb:s API. Ja, då får ni någon samling som kanske ser ut, nu vet jag inte, men jag skulle kunna tänka mig, den ser ut något sånt här från det här. Okej, det är en array. Ni kommer att ha, vad sa jag, 10 populäraste. Då har ni 10 poster i den här arrayen. Ni har titeln på filmen, ni har hur många stjärnor den har fått, ni har kanske en länk vidare till där ni får alla skådespelare som var med i just den filmen och så vidare. Och ni får det här beskrivet troligtvis i JSON-format. Ofta kan man på de här API:erna också välja om man vill ha det i XML eller JSON, och då kommer ni troligtvis att välja JSON i de flesta fall. Så får man något sånt här tillbaka, så det här är ju jättelätt att hantera i JavaScript, va? För det är ju bara att köra på. Det är ett objekt som ni, eller en array med objekt, och det är inga konstigheter, så det är bara att använda rakt upp och ner. Vad ni inte blir glada åt är om ni försöker anropa en sån här API och sen får ni en PDF-fil tillbaka. Alltså det finns ju den typen av API också där ni får en PDF-fil tillbaka. Då måste ni ha någon parser som går in och läser av den här, för ni vill ju göra det här maskinellt. Ni vill ju automatisera saker och ting. I värsta fall innehåller den där PDF-filen en fotokopia på ett papper. Då är det lite värre, för då måste ni börja jobba med så här bildigenkänning och liksom så här OCR-scanning av liksom och försöka läsa av text från bilder och sånt. Då blir det jättekomplicerat. Men får man datan på ett sånt här fint strukturerat sätt, så är det jättelätt för er att fortsätta behandla den här datan. Det kan vara bra att känna till. Det finns här jsonlint.com och det finns en massa olika sådana här lint-verktyg. De är ju smidiga i det. Ja, just det, hur skriver man måsvingar i Windows? Så gör man. Att här kan ni ju testa lite. Jag vill skapa ett objekt. Jag testar och bara gör så här. Så. Och sen så validerar vi det där. Då ser ni direkt här att oj, nu har jag skrivit en felaktig JSON. Varför har jag skrivit felaktig JSON? Jo, det finns något fel på rad 1. Man förväntar sig vad den här säger egentligen. Det var ju inte så jäkla klart det filmen. Men jag måste ju låta det där vara en sträng, som jag sa, va? Och då säger man att det är väldigt. Så det här kan vara ganska schysst om ni ska skicka iväg någonting och så får ni några problem att servern bara börjar strula när ni skickar data till den här servern i JSON-format. Då kan ni ta er data, så klistrar ni in den här och så bara ser ni att är min liksom JSON-data korrekt. Så här, då kan man testa det. Om det är som så att ni bygger upp den här JSON-datan manuellt, som jag gjorde nu när man liksom matar in den eller konkatinerar ihop strängar eller vad man gör. Dock är inte det vanligaste sättet att jobba med det här på. Som vi ska se, utan det finns lite smidigare sätt, och det är att helt enkelt bara, eftersom ni är i JavaScript-världen, så skapar ni bara JavaScript-objekt precis som vanligt,
Och sen anropar ni en funktion på det där sättet. Ni skriver json.stringify och in i stringify som argument så kastar ni in det ni vill jsonifiera. Så skickar ni in en array med objekt in i stringify så kommer ni att få en sträng, en json-sträng tillbaka där allting är omgjort i fin och strukturerad json-kod. Sen kan ni ta den koden, skicka över den till någon annan i POP till exempel. Sen finns det POP-funktionalitet för att göra samma sak tillbaka igen, att dekoda den här json-strängen och göra om det till POP-objekt istället då. För att göra det i JavaScript så finns det en parse-funktion. Alltså om ni har JSON-data som en sträng så kan ni skicka in den till JSON-parse och ut så får ni ett JavaScript-objekt eller en array eller beroende på hur det här ser ut då. Vi kan titta på exemplet här nedan. Jag har ett vanligt, det där är ett klassiskt objekt bara rakt upp och ner i JavaScript, inga konstigheter. Ett objekt med tre parametrar eller tre attribut. Sen loggar jag det här objektet bara och då vet ni hur det ser ut i webbläsaren nu kanske. Det står bara objekt och sen så ser vi. Det här är ett JavaScript-objekt för det står objekt liksom och vad det där objektet innehåller. Sen tar jag mitt objekt, skickar in det till Stringify. Jag vill alltså göra om det här till en sträng. Så sparar jag tillbaka det till objekt och sen loggar jag objekt igen. Då får vi den här. Och då ser vi direkt i konsolen. Ja, nu har det blivit en sträng av det här. Det här är liksom bara en sträng. Det är ingen JavaScript-kod som kan exekveras på något sätt. Även om det är JavaScript när vi tittar i det så ser det ut som det. Men ni ser att den har fixat till och satt citationstecken runt attributen här till exempel. Och så bara för att visa att gå hela värvet runt så tar jag den där stringifierade objektet och så parsar jag det. Så gör om det från en sträng till ett objekt och då är vi tillbaka till det vi hade från början. Och då kan man ju säga, det är ju de här objekten här, alltså när det är vanliga JavaScript-objekt, de är ju perfekta att jobba med i JavaScript, men de är inte alls bra att skicka över nätverket till någon annan till exempel, för det går inte på något vettigt sätt. Över nätverket vill vi oftast bara skicka ren text, även om vi kan skicka binärfil och så, men det är en annan historia. Så det är ju det här emellan här, när det är en sträng, det är det vi vill skicka till andra servrar och låta dem ta emot. Eller det är det vi får från andra servrar om vi skickar anrop till dem. Det är inte mycket mer att säga om JSON än det. Alltså, kom ihåg, ni kan gå från JavaScript till JSON, ni kan gå från JSON till JavaScript med de två metoderna. Det är inte värre än så. Det är egentligen det enda ni behöver veta. Det är väldigt, väldigt sällan ni själva bygger upp JSON-objektet manuellt. Utan ofta så bygger ni upp ett objekt i JavaScript på något sätt eller har fått ett objekt i JavaScript eller en array eller vad det är. Och sen kör ni bara en stringify på det. Så löser det allting. Då ser ju stringify till att det här blir validerat och klart också. Det kan ju vara vettigt kanske att göra en try-catch kring den här. Skulle det vara som så att det fanns något fel i det här objektet som inte går att göra om till JSON, då skulle det här kastat undantag i så fall. Och säga att ops, nu gick det fel. Så får man hantera det. Frågor på JSON, annars kommer jag lämna det ganska så kvickt, för det är väldigt få som brukar ha problem med det där, utan det brukar lösa sig. Då går vi in till det som gäller att verkligen ha huvudet med här nu för att hänga med på, för det här är viktigt. Till det här så finns det en föreläsning som heter What the heck is the event loop anyways? Jag rekommenderar alla att titta på den 2 gånger. Förstår ni den efter 2 gånger så är det bra. Förstår ni den inte, pausar ni lite, jobbar lite, sen tittar ni på den en tredje gång. Den är så fantastiskt bra. Den har alldeles för få likes också på YouTube, så bara like upp den där till himlen, för den är fantastiskt bra. Och i praktiken, varför jag inte presenterar det på samma sätt som honom är för att han gör det så himla bra, så det finns ingen anledning att jag ska kopiera det, utan jag har hänvisat honom istället. Japp. What the heck is the event loop anyways? Den finns givetvis länkad på kursens webbplats också som en obligatorisk resurs. Så ni hittar den där. Jag ska visa dig verktyget han har skrivit också för att illustrera det här. Det kommer strax. Då tittar vi. Här har vi. Alltså, nu kan vi bara... Nu tar jag en enkel variant. I hans föreläsning så får ni en mer komplett med alla olika delar av liksom webbläsaren och sådär. Men vi behöver egentligen för enkelhetens skull bara tänka oss en kö.
Och vad är en kö? Jo, det är en kö som man går till McDonald's och ska köpa en hamburgare. Då ställer man sig i kön och så får man vänta på sin tur. Och så kommer det någon senare än mig så läggs den bakom mig. Det är inte värre än så. Och det här är kön. Vi stoppar in prylar här uppe. Så. De här prylarna, nu har jag inte någon fancy animering, men de trillar ner och så kommer de här. Och när de är längst ner, ja, då kommer den här koden att köras här och exekveras. Hela den här JavaScriptet som ligger och är aktuellt för exekvering. När ni har skrivit program hittills så har ni gjort så här. Ni har skrivit er kod i app.js. .app.js. Sen har all kod här exekverats. Och sen när den är klar så är det borta och så är det inget mer med det. Det är liksom så era program har konstruerat hittills. App.js körs igenom. När app.js är färdig så är det slut. Och det där har vi ju diskuterat lite, för att det är ju många som i det här kortspelet till exempel tyckte man ju det var jävligt tråkigt. För jag skulle kanske vilja välja om jag ska dra ett nytt kort och sådana här saker. Men vi körde ju bara, nej, det ska bara spelas igenom och sen är det slut. För att få till den här funktionaliteten med att man faktiskt ska kunna dra kort, kunna göra val och sådär, så behöver man ju allt det här som vi har börjat gå igenom nu med event och händelser och så vidare. Och man behöver förstå den här kön. Okej, då tittar vi på ett exempel. Det här är ingenting annat än app.js. Sådär. I den här app.js så har vi två funktioner. Vi har hello, vi har run och sen längst ner i app.js så anropar vi run. Det som händer när vi kör det här, det är att hela det här liksom, om vi ser det här som ett paket, hela den här, den läggs i kön och så ligger den här. App.js och körs just nu för att ert program körs. Ja, vad händer? Jo, run anropas. Pump, då går vi upp. Nu blir det väldigt mycket rörigt, men det vi ska se. Då går vi upp här. Så går vi in i run där uppe. Den där funktionen anropas. Den ligger och körs här nu. I den här så har vi något som heter set timeout. Jag gick igenom vad det var på eventföreläsningen. Set timeout kan vi använda för att få någonting att hända i framtiden. Till exempel om 10 sekunder så ska vi testa någonting. Vi har ett spel, då har 10 sekunder på det. Då kan vi använda timeouter. Vad jag gör här är att jag talar om att sätt en timeout. Anropa hello om 0 millisekunder. Det låter ju väldigt märkligt. Varför skulle, om vi nu ska anropa hello om 0 millisekunder, varför anropar vi inte bara hello som vanligt, som en vanlig funktion här? Jo, för om vi skulle anropa hello som en vanlig funktion, då skulle den här hello ligga här och blockera kön. Nu kan vi tänka oss för sakens skull, nu gör jag inte så mycket vettigt i den här, men tänk er att hello egentligen är att vi hämtar något från nätverket och det där kommer ta 3 sekunder. Om jag bara skulle anropa hello i det här fallet, då skulle den här kön, koden här, ligga och vänta och köra i 3 sekunder. Och eftersom det här är en kö, så kommer vi ju faktiskt på sikt att börja fylla på med saker in i den här. Men så länge vi ligger där och blockerar den här kön så kan ingenting annat göras. Vi kan ju tänka oss här. Det är en hemsida då. Brop, eller en webbapplikation. Användaren klickar på en knapp. Jaha, då händer någonting. Då lades det in i kön att användaren har klickat på den här knappen. Vad ska hända då? Jo, då ska vi göra någonting. Sen scrollar användaren med mushjulet. Skjut! Då kommer en ny grej i kön och säger när användaren scrollar med mushjulet så ska vi flytta med någon häftig videofil eller videoruta ska också flyttas. Så då läggs det i kön och så vidare och så fylls den här kön på så här på det här sättet. När vi säger set timeout hello 0 i det fallet som vi gjorde här, för vår kod ligger och kör, då talar vi om för webbläsarna att okej, jag vill köra den här koden men vänta, alltså låt resten köra först som ligger i kön. I praktiken går ställ dig sist i kön. Set timeout 0 betyder ställ dig sist i kön. Vilket gör att den här hello här, om jag ritar den blå, den här funktionen. Vi talar om för webbläsaren att ta den där funktionen och lägg den sist i kön. Sådär. Ha, vad händer sen då? Jo, vi skriver ut på den där raden. Skriver vi ut I run. Sen skriver vi ut very fast. Och vad händer sen med vårt program efter det? Ja, det är slut va? Sen har vi ingenting mer att göra. Sen är det här programmet färdigt. Då kommer
det här tas bort från kön. Då säger vi, nu är vi färdiga. Nu behöver jag inte ockupera kön. Nu kan jag inte visa det här på något fancy sätt, men egentligen trillar ju allting ner här, va? Vilket gör att då börjar den här köras. Vad var det? Jo, jag klickade på någon knapp eller vad det var. Då körs koden för det, att klicka på knappen. Hopp. Sen när det har körts, aha, då scrollar jag med mushjulet. Då körs det. Sådär. Och sen var det någonting annat som jag inte ens har kommit ihåg som kördes. Och till sist, efter allt att det har körts, då anropas hello. Och nu kommer det att skriva ut when do I say hello? Så det här att göra en sån här set timeout på det sättet, det är egentligen ett sätt att underlätta så att vi inte blockerar den här kön. För att blockera den här kön, det är, nu vet jag inte hur många dödssynder det finns i JavaScript, säkert jättemånga, men en av dödssynderna det är att ockupera kön. En annan är att lägga grejer på window-objektet, det har jag pratat om tidigare. Men ni kan märka det här, vi kan nästan testa det. Det finns ett häftigt verktyg här. Loop som är skapat då för att demonstrera hur det här går till. Här har jag det här exemplet. Där har ni också föreläsningen av Philip Roberts. Då ska vi se, det var så himla länge sedan jag körde den här. Vi testar, save and run. Nu ser ni vad som händer här i webbläsaren. Det är egentligen det här jag illustrerade. Och jag ska försöka ta det lite långsamt. Paus. Först så körde vi vår run-funktion. Och sen kör vi den här set timeouten inuti run-funktionen. Vad bra. När vi kör den där set timeout så talar vi om för webbläsaren. Okej, sätt en timer i det här fallet på, nu satte jag den till 2 sekunder bara för att illustrera det här bättre. Men det skulle lika gärna kunna vara 0 sekunder. Sätt den här timern till 2 sekunder. Då ser vi, då börjar den räkna ner där uppe i 2 sekunder. När 2 sekunder har gått så ser ni, då läggs den här på kön. Men den kan inte köras ännu. För det finns fortfarande här, vi håller på och skriver ut de här konsolloggarna. Det tog tydligen en jättelång tid, det gör det inte i verkligheten. Allting är ju givetvis extremt nedspeedat i det här fallet. Men det finns fortfarande grejer här, så att den kan inte köra hello ännu. Trots att det har gått 2 sekunder. Resume. Och nu är den färdig, va? Nu har den kört klart vårt normala program. Då är kön ledig. Då kommer det som kallas eventloopen, det här lilla hjulet. Då kommer den att titta. Aha, finns det någonting i callback-kön där nere? I den här kön som jag har visat. Ja, det gör det. Då tar vi hello och kör upp det. Och då körs det som fanns i hello. Och sen är programmet färdigt. Så det här är en rätt smidig grej om man vill illustrera vad som händer. Jag ska försöka. Jag kör igen här nu. Men jag kommer att klicka på knappen här lite ibland. Rerun. Klick. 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 Nej, vänta nu. Nu måste det ha blivit fel. Den har inte tagit bort den där, va? Kanske är någon bugg. Kör vi så. Save, run. Och nu kör den. Då så klickar jag här lite. Ser ni? Nej, jag har inte satt någon klickan till. Aha, skitsaksam. Jag trodde det var fixat. Ja, då kan jag inte visa det. Men hade jag klickat där och haft en klickhanterare kopplat så kunde man sätta att den lägger den koden i kön också. Och då kommer ju de här att komma in emellan varandra. Det betyder att när ni sätter en sån här timeout, när jag satt 2 sekunder. Man kan säga att två sekunder där, eller 2000 millisekunder, det talar om för webbläsaren att gör det här efter, eller gör det tidigast om 2000 millisekunder. Det kan alltså ta mycket, mycket längre tid beroende på vad som finns i kön. Men ja, sen om ni tittar på det här verktyget, kan vara rätt smidigt, så finns det också något som heter Render Queue. Ni ser att den ligger och blinkar hela tiden. Render Queue, det är en separat kö för att rita om sidan. Den kanske helst vill köras 60 gånger i sekunden för att få 60 fps om man har grafik och sådär. Det är samma sak med den. Ni kan se det om jag kör igång den här. Så kommer ni att märka här nu att så fort det finns kod som körs här uppe så blockeras den. Men nu släpptes den till innan dess att hello-funktionen. Så att den har liksom prioriteten, får alltid komma till så fort kön blir ledig. Så den går alltid så att säga före i kön. Och det är bara för att användaren inte ska behöva sitta och vänta på att saker ritas om på skärmen. För är kön blockerad så händer ingenting i gränssnittet. Inte ens cursorn kommer att blinka. Liksom. Ingenting kommer hända. Helt låst. Så Render Queue, det är liksom
Render queue, den ligger, alltså nu går det ju väldigt långsamt, det ser ut som den blinkar en gång i sekunden här. Den blinkar normalt sett 60, med 60 fps, vad det nu blir, ja, en sekund delat på 60. Så den går ju väldigt, väldigt fort, och det är ju för att liksom rita om skärmen hela tiden om det har skett förändringar. Men den kommer inte kunna rita om skärmen så länge ni har kod som exekverar. Och det kan ju vara ganska viktigt att veta när man jobbar med domen till exempel. Om ni gör en massa saker så kommer inte användaren att se de här sakerna förrän er kod har returnerat och är färdig. Då kommer sidan att ritas om för användaren så att den kan se de förändringar ni har gjort. Och det kan också vara en poäng då med varför man vill göra den här typen av konstruktioner som kan se lite märkliga ut. Vi backar. Nu ska vi se. Om vi backar hit. Den här typen av konstruktioner där man alltså kör set timeout 0 kan ju kännas meningslösa. Men när vi gör en sån sak, då släpper vi faktiskt också igenom renderingsmotorn en gång. Att låta det här renderas upp minst en gång i alla fall. Ja. Det här är ett dumt exempel ska man ju veta. Ja. Nej, det är en bra fråga. Alltså, när ska man sätta detta? När ska man göra det? Ska man göra det på alla funktioner man anropar eller ibland? Nej, ni ska tänka så här. I normalfallet, alltså den typen av applikationer ni har skrivit hittills, inga problem. Alltså, det är så, allt går så snabbt. Att anropa en funktion, att loopa igenom några hundra siffror i en array, att sortera en kortlek. Det där går jättefort. Men helt plötsligt så kommer ni att ställas inför problem där ni kanske har 10 000 kort som ska sorteras. Så testa nu att köra den här Fisherman Yates på 10 000 objekt eller 10 000 kort som ska sorteras i ordning. Så märker ni att när ni kör ett program så bara hela webbläsaren bara låser i 3 sekunder och sen är sorteringen färdig. Då upptäcker ni direkt att bara, oh shit, det här var nog inte bra, vad har jag gjort? Jo, jag har låst kön, för den här sorteringen, den låser kön i 3-4 sekunder eller vad det tar att göra den här sorteringen. Då kan man börja fundera på, kan jag bryta upp min så att jag kanske sorterar 1000 poster och sen så låter jag renderingskön komma igenom och sen fortsätter jag köra 1000 varv till, låter kön komma igenom, köra 1000 varv till och låter kön komma igenom. Det är främst då man kan börja fundera på de sakerna. När ni skriver sån kod som ni har gjort hittills. Men vad vi kommer att börja göra nu är att börja skriva nätverksanrop. Och när vi gör ett nätverksanrop så kan vi se det som kod som faktiskt är väldigt långsam. Alltså försöker vi hämta, vad sa jag, de 10 bästa filmerna på IMDb. Så kanske, om IMDb är hårt belastat, det kanske tar 2 sekunder. Och bara få ut den datan liksom. Då håller det ju inte att hela er applikation bara fryser i 2 sekunder. Utan då måste ju applikationen fortsätta fungera. Och när svaret kommer, då börjar ni presentera det här för användaren och kasta upp filmerna liksom snyggt och prydligt. Man kanske får någon sorts spinning wheel eller någonting som visar att okej, nu händer det i alla fall någonting här. Men det finns fall då man vill göra det här set timeout 0. Kanske inte jättevanligt, för att vi kommer att märka nu att alla de här API:erna som vi börjar använda som tar tid, till exempel hämta nätverksdata, de har ju redan tänkt på det här, så att de är vad man kallar asynkrona funktioner i sig, så att vi kan de tar hänsyn till det här och fixar det här åt oss, och det är det vi kommer att prata lite om idag då. Återkommer till det här, vad man inte vill göra det är att alltså skriva den här typen av blockerande kod. Vad jag har gjort i det här exemplet, jag har använt något som jag inte ens har gått igenom med, men som vissa kanske har stött på tidigare. Ni kanske känner igen den här alert-metoden. Vad alert-metoden i webbläsaren gör är att den visar ett sånt här fönster med en okej-knapp, och så kan man skriva ett meddelande i den där och så kan användaren trycka på okej. Problemet är att den här metoden är synkron. Den är blockerande. Alltså, när den här koden körs i kön så kommer den här alerten att komma upp, och då kommer er kod att stanna här. Den kommer att stå still och vänta. Vilket gör att den står i kön och väntar, eller hur? Och det gör att ingenting händer. Men först när användaren trycker okej, då kommer allting att börja hända igen. Här är väldigt, väldigt lätt att bara testa. Jag har gjort en sån här enkel fiddle. Och här ser ni vad som händer. Jag kör igång den här fiddlen. Det är den där koden vi såg tidigare. Den kastar upp en sån här alertruta. Men observera nu bakgrunden vad som händer här. Vad är min cursor till exempel? Ja, nu lyckades cursorn stanna i släkt läge då, så att nu ser vi den
ens, men den blinkar inte. Ingenting händer i bakgrunden. Förrän jag trycker okej, och då börjar det. Du hade till och med inte hunnit ladda klart allting kanske och sådär. Ni ser cursorn där. Vi kör run. Allting bara låser. Alert ska ni absolut inte använda. Jag skulle till och med säga, men använd den inte ens i debuggsyfte. Ibland kan det vara smidigt att man vill liksom stanna exekveringen av sin sida, så slänger man upp en alert. Ja, men skriv debugger i så fall. Bara skriv debugger där ni skulle skrivit alerten, så kommer debuggen att stanna i kod istället. Och så kan ni liksom använda debuggverktygen för att titta på hur saker ser ut och sådär. Använd inte alert. Använd inte prompt. Det är också en sån här gammal klassiker som fanns på 90-talet. Men den gör precis samma sak. Den visar en ruta, användaren ska skriva in sitt namn, tryck OK och sen fortsätter i applikation. De är väldigt lätta att använda, men de är väldigt, väldigt dåliga att använda. Och det är för att de blockerar helt enkelt kön. Ja, just det. Ska jag lyckas? Det du gör är att du lägger det sist i kön genom att göra sådär. Men du kan inte, alltså du... Nej, så fort den där, alltså den alert-funktionen är konstruerad på ett så dåligt sätt att du kan liksom inte komma runt där heller. Utan även om du skulle sätta en timeout och sen anropa alert i timeouten, så kommer den ändå ligga i kön. För den kan inte både vara i kön och inte samtidigt, utan den kommer bara sitta där och vänta. Och alla kön får växa bakom hur långt som helst, ända till användaren trycker på OK. Och saken är att vänta på användarinteraktion är ju bland det långsammaste ni kan göra när det kommer till att skapa webbapplikationer. Det får ju liksom ett nätverksanrop att framstå som snabbt. Kanske ta 200 millisekunder och hämta data från ett över nätverket normalt sett. Men en användarinteraktion kan ju ta 5-10 sekunder. Så att nej, aldrig använda den helt enkelt. Det är så enkelt. Oj. Ja, precis. Frågan är om man omdefinierar den så att den istället när man råkar skriva alert så kommer den bara att skriva en konsollogg. Jag är ju inte mycket för att överlagra de inbyggda metoderna, men i det fallet skulle jag nästan kunna hålla med dig att bara göra det helt okej att skriva ut i konsolen istället. Fast det är också ett så här lite dödssynd att göra om de inbyggda funktionerna, så att det är nog bättre att bara undvika dem. Här kan man ju visa det här i bara en illustration över hur det här skulle kunna tänka sig ut. Där uppe har vi synkronkod. Vi tänker oss bara här nu att det purpurfärgade, eller det, vad det nu är, rosa, lila. Det är att vi väntar på att användaren ska skriva in sitt namn till exempel. Så användaren skriver sitt namn, det tar ganska lång tid. Det gula, det är att vi ska hämta 10 kattbilder över nätet. Sådär. Det går relativt fort. Och det blå här, det är att vi ska, det är koden för att visa de här 10 kattbilderna på sidan. Det betyder att vi kan ju inte visa kattbilderna på sidan förrän vi har laddat dem, va? Så att de sakerna måste liksom alltid ske efter varandra. Men vi kan ladda kattbilderna och till och med visa dem samtidigt som användaren håller på att skriva sitt namn. Det gör liksom ingenting, för det är två av varandra oberoende liksom processer här. Skulle vi göra allting synkront så skulle det se ut som på den översta raden. Att först får vi sitta och vänta på att användaren har skrivit sitt namn och är klar. Sen kan vi anropa kattbilderna och sen kan vi presentera de här för användaren. En mycket, mycket smartare och snabbare sätt är ju det här nere då med det asynkrona. Att vi gör faktiskt flera saker samtidigt. Problemet blir ju, eller motsägelsen i det här fallet blir ju, ja, men vi kan ju inte göra flera saker samtidigt i webbläsaren. Du sa ju att den var enkeltrådad och så är det. Alltså JavaScript-motorn, V8 som vi kanske använder i Chrome, den har en tråd. Den kan bara göra en sak åt gången. Alltså er kod kan bara göra en sak åt gången när ni skriver kod. Webbläsaren däremot är multitrådad. Det betyder att webbläsaren i sig kan göra flera saker samtidigt. Den kan köra er kod, den kan hämta data från ett nätverk, den kan börja rendera upp de här bilderna och så vidare. Och det är det vi kan dra lite nytta av, att låta det göra flera saker samtidigt. Och då ska vi börja titta på hur vi gör det här. Ja, just det. Den här bilden är lite konstig kanske. Men vi kan se det som så här. Tänk på den här kön nu som vi absolut inte får blockera. Om vi... Nej, jag kan inte ta upp pennan. Om vi har den här synkrona modellen. Och så tänker vi oss då, det här blir kön på något sätt. Här har vi vår kö.
Då kommer ni att se att den här är ju i princip ockuperad 100% av tiden den här applikationen kör. För att först får kön bara ligga och vänta på att användaren skriver något. Och sen behandla det användaren skriver. Efter det så väntar vi på ett nätverksanrop. Och tar emot nätverksanropet. Sen väntar vi på att allting skrivs ut. Och extremt liksom oeffektivt sätt att nyttja den här kön. Ingenting kan komma in emellan här. Eller ja, renderingsmotorn skulle teoretiskt sett kunna kanske komma in vid vissa givna tillfällen då och rita om någonting. Men ingenting mer än det. Om vi gör om det här till en asynkron modell istället så kan vi se att impacten på, vad heter det på svenska? Ja, men hur vi liksom behandlar den här kön blir helt annorlunda. Avtrycket i kön är extremt litet. För det enda vi gör är att vi sätter igång någonting här. Och här, i det här fallet sätter vi först igång användaren och ber användaren skriva något. Sen säger vi till fixa ett nätverksanrop. Men vi behöver inte hålla på och vänta här. För det här är ju bara, det här är bara väntetid. Liksom, totalt meningslös tid. Så då släpper vi kön under tiden. Här kan ju hända jättemycket sköna grejer som gör att vår applikation känns bra. Så småningom får vi ett svar från nätverket här. Då börjar vi behandla det. Och så talar vi om, jag vet inte riktigt vad jag har visat med alla de här, men vi får ju bara hitta på något. Men vi behandlar den här datan på något sätt. Vi fixar med någon utskrift. Saker vi inte behöver bry oss om, som inte behöver ligga i kön och ta tid. Så småningom, långt senare, kommer användaren här borta och vara klar. Då kör vi bara lite kod för att tala om vad vi ska göra med det här. Men vi behöver liksom inte lägga tid på att låta sitta i kön med massa synkronkod och köra det där. Nu ska vi gå och titta på lite hur det här fungerar. Nej, det skulle vi inte alls det. Det kommer jag återkomma till. Vi ska tydligen ta lite rast här strax. Bara konceptuellt vad ni behöver ha koll på nu. För nu kommer vi snart att börja titta på hur vi skriver det här i praktiken. För alltså, ni kommer ibland att stå i valet och kvalet mellan ska jag använda den synkrona funktionen eller ska jag använda den asynkrona funktionen. Då tänk, nej, använda den synkrona för det är lite lättare. Ofta är det lite lättare. Men då måste ni också tänka på att i och med att ni använder en synkron funktion då blockerar ni också kön under hela tiden den funktionen exekveras. Typiskt som sagt, synkron funktion, det är er blandning av kortleken i 021. Det var en synkron funktion. Därmed inte sagt att den är dålig, för den var, som jag sa tidigare, skulle ni mäta hur lång tid den tar att exekvera så skulle det inte ens vara, det skulle inte vara märkbart liksom i det stora hela i er applikation. Men det blir ju det om ni börjar utöka datamängderna, om ni gör saker, alltså gör en så här while i lika med noll upp till 1000 biljoner, liksom man bara räknar plus plus, liksom så här, då kommer det att börja ta tid liksom för att göra alla de där operationerna. Och då ska man undvika det där. Men vi kommer att titta på efter rasten vilka asynkrona API:er vi har att jobba mot. Och det är de vi kommer att förorda i främsta fall. I examination 2 så är frågan, är det bättre att använda asynkrona anrop? Ja, saken är att examination 2 går i mångt och mycket ut på att ni ska hämta data över nätverket och skicka data över nätverket. Då ska ni använda asynkrona funktioner för det. Och det är till och med som så att webbläsartillverkarna har varit lite snälla mot det och förbjudit och tagit bort möjligheten att göra synkrona nätverksanrop för att de missbrukades i så stor utsträckning tidigare. Så att ni kan inte göra fel i praktiken. Men jag vill ändå introducera varför det här är så viktigt och det är viktigt av den anledningen att ni vill hålla kön ren hela tiden. Alltså det är inte konstigt än McDonalds återigen. Det är ju givetvis mycket schysstare om det liksom är tomt i kön för alla kunder som kommer in. Är det jättelånga köer så kommer ni att sälja mindre. Liksom. Okej. Okay. Vi tar inte 10 minuter för att fråga till. Jag tänkte så här, om man sätter set time på flera stycken. Ja. Intressant fråga. Vad händer om man sätter set timeout på flera stycken? För det kan man ju faktiskt göra. Det faktiskt när du tittar på den här sen, what the heck is the event loop, så gör han det. Men vi säger att vi hade 3 sådana här set timeout efter varandra och alla har 0. Då tänker man sig att alla ska köra samtidigt eller någonting, men det gör de ju inte. Vad är det som händer? Jo, först kommer den här att läggas i kön eftersom den körs, alltså den koden där exekveras först. Då säger ni åt att webbläsaren lägger den i kön.
Sen kommer nästa och sen kommer nästa och sen kommer de exekveras i den ordningen efter varandra. Så ingenting kan köras samtidigt. Det kan låta lite dumt att man inte kan köra saker samtidigt, speciellt om man är van vid trådade språk. Men det är också en väldigt, väldigt fördel, för ni behöver aldrig råka ut för att börja fundera över, men vad händer om den här koden och den här koden samtidigt ändrar i domen? Då blir det ju jätteproblem. Ja, ni behöver inte bry er, för koden kan inte köra samtidigt. Det körs alltid efter vartannat, så någon kör koden först. Ja. Och sen står det 0 på dem. Ja. Då kommer ju den där första, kommer ju webbläsaren att vänta 10 millisekunder innan den lägger den i kön. Vilket i det här fallet innebär att de två undre kommer troligtvis att kastas in i kön före. Eller de kommer att kastas in i kön före. Om det inte är som så att det skulle visa sig att det tog 10 millisekunder att köra koden som låg mellan här nu då, timeouterna. Det kan ju inträffa också, men inte i det fallet. Vi tar 10 minuters rast, så ska vi börja titta på nätverksanropen här efter rasten. Jag fick lite kommentarer jag fått innan. Jag kan säga att jag fick det i rasten, men det fick jag egentligen inte, för det var tidigare förmiddags. Men jag tänkte jag ska nämna det för alla ändå, för jag tror att det kanske är fler, eller vi tror att det är fler som har det problemet. Och det handlar om det här med att importera webbkomponenter. Hur ska man göra det på något vettigt sätt så att det går ihop med liksom allt som vi har pratat om? Jag ska och Mats ska visa det på vloggen i denna veckan. Vi planerar att spela in den imorgon så att det blir lite snabba puckar här nu. Men det, så det kommer ni att få lite mer information just hur det här hänger ihop, eftersom jag kanske inte riktigt har gjort det i de demorna jag har spelat in, för det har jag använt av Require och Module Exports. Så ska jag visa lite hur ni kan göra det med import och export istället då. Ja, det var det om det. Då ska vi börja göra nätverksanrop. Och det är ju som så, HTTP, det här protokollet som Tim Berners-Lee skapade i samband med HTML för att transportera HTML och webbresurser på något sätt, det lever ju kvar. Det används idag på många sätt som han nog inte kunde ens föreställa sig 90 eller början 90-talet. Men vi använder det. Det finns i olika versioner. Det finns HTTP 1.1 och det finns HTTP 2 och sådär. Mer om det i nästa kurs. Men vi ska bara nu använda det för att enkelt kunna hämta data över nätverket. Och då är det några små grundgrejer vi behöver veta. Vi ska inte djupdyka ner i protokollet här och nu. Det kommer sen. Det första som kan vara bra att känna till är att det finns statuskoder i HTTP. Alltså i HTTP så kommunicerar man om något lyckades eller misslyckades eller vad som gick fel med hjälp av något som kallas statuskoder. Här känner ni nog igen, om ni har surfat på nätet någorlunda frekvent, så misstänker jag att ni känner igen 404 statuskoden, för det är en sån klassisk som också många brukar leka lite med och ha roliga 404 sidor. Alltså vi kunde inte hitta den här resursen, betyder ju det helt enkelt. Men vi kan börja uppifrån. 200, klassiken, den ser man väldigt sällan, men 200, det betyder att allt gick bra. Okej, helt enkelt. Det finns lite olika versioner av 200, men om det befinner sig i 200-spannet, då vet man att det gick bra. 300-spannet kan man stöta på ibland, men det handlar om att någonting har flyttats. Alltså servern talar om, aha, du försöker anropa mig på den här adressen, men nu har vi bytt, så det är den här istället du ska använda. Egentligen en information för den som gör anropet, främst kanske sökmotorer. Alltså man talar om för sökmotorn att, det finns inte här längre, jag har flyttat hit. Så kan sökmotorn uppdatera index och sådana här grejer. Finns lite olika, ni har en moved permanently som betyder att det här är flyttat, det kommer aldrig att komma tillbaks. Eller, okej, vi har en temporär omflyttning. Ja. Det finns vissa hemsidor som jag sett, du kommer in på någon hemsida så säger du bara kolla genom din IP och sen så för över dig till vilka hemsida. Är det någonting? Frågan är här, det finns vissa hemsidor man kommer in och så står det kanske så här, kontrollera din IP-adress och så tar det en liten stund och sen så förs man över till en annan sida, jag upprepar för distans.
Inte riktigt samma sak. Det kan vara samma bakom kulissen att man använder sig eller jobbar med de här statuskoderna på något sätt. Men då är det snarare en webbläsare, en client redirect. Alltså att på något sätt så ser man till att tala om för webbläsaren att nu ska du skickas till en annan. Vi kan ju göra det med webbläsar-API-erna också. Då. Det här är mer, kan man säga, i direktkommunikationen. Så man märker kanske inte av de här som användare, men ni ser dem om ni går in och tittar i nätverksfliken på webbläsaren så kan ni hitta de här, att de finns där i bakgrunden. Men visst, du kan använda 300 också för att göra den typen av redirects på något vettigt sätt. 400-spannet också är bra att känna till, att 400-spannet, då har man gjort något fel på klienten. Alltså klienten, det är ju den som försöker anropa en server, det är ju klienten. Oftast i nu i alla fall är det webbläsaren. I kommande kurser kommer ni se att en server kan ju också vara en klient, att en server anropar en annan server. Och då är den ena servern klient och den andra server. Men 400, någonting har gjorts fel på klienten, och 404 då, här skyller man ju på klienten egentligen. Man istället för att erkänna att servern inte kan hitta det eller tappat bort någonting, så skyller man på nej, det är du som har frågat efter fel sak. Det får vi bara acceptera. Det behöver alltså inte betyda att det är klienten som har skrivit fel adress eller någonting. Det kan ju faktiskt vara som så att servern inte lyckas hitta det här i det här specifika fallet. Men normalt sett när servern inte lyckas med någonting, då bör man kommunicera det via 500-spannet och säga att upp, någonting har gått fel, databasen har gått ner, jag är ledsen. Får ni på klienten ett 500-fel när ni gör ett anrop, så visst, det kan vara att ni har gjort något fel som leder till att servern har kraschat. Men mest troligt så är den servern nere av något slag, och då får ni kanske visa att meddelandet för användarna att tjänsten är tyvärr inte tillgänglig just nu, försök senare. Det är ofta vanligt att man kommunicerar med de här. Ni kommer i examinationsuppgift 2 skriva en quizapplikation som ska jobba med nätverkstrafik i bakgrunden. Då kommer ni att få undersöka den här nätverkstrafiken. Då kommer ni att se att om jag anropar den här URL:en så får jag en fråga tillbaka. Tittar ni i nätverksanropet så kommer ni att se att det finns lite mer information. Här har du fått din fråga. Här är en URL som du ska skicka ditt svar till. Så skickar ni svaret till den URL:en. Då kanske ni får en 400 tillbaka som säger paps, fel svar till exempel. Så ni kan alltså nyttja de här i den uppgiften, kan ni nyttja de här felkoderna för att få reda på om användaren skrivit rätt svar eller fel svar och var ni är i applikationen, och så kan ni gå vidare beroende på statuskoderna helt enkelt. Finns det något 100-spann? Jo, det är information, va, tror jag. Om jag inte är helt fel ute. Det var så länge sedan. Jag tror att 100-spannet är någon form av information. Som man eventuellt kan använda. Men jag vågar inte svara på rak arm. För det var ett tag sedan jag satte mig in i dem där. Helt och hållet. Det här är bara ett exempel också på. Det finns många, många fler. Det finns någon, vad heter den? Kaffepott. Någonting med någon kaffepanna. Det är någon sån här klassiker på internet, någon som satt upp för länge sedan. Så då fick den en egen statuskod för den där kaffebryggan som var filmad med någon webbkamera var så viktig. Så då fick den en egen. Nu ska vi börja göra förfrågningar. Och när man gör nätverksförfrågningar så tror jag att ni känner till att det finns något som heter get och det finns något som heter post. För har ni använt formulär på webbsidor så har ni använt troligtvis funderat på get och post. Vad är en get? Jo, en get-förfrågan, det är det som ni gör när ni skriver in någonting i URL:en i webbläsaren. Gör ni en vanlig get-förfrågan. Om jag till exempel söker på universitetskajen här. Så. Då ser ni att hela min fråga som jag sökte på i Google finns på något sätt beskriven här uppe. Jag tror att om vi, där ser vi Q equals universitetskajen, och så finns det lite andra grejer här och den lägger på lite mojänger som den säkert har någon nytta av. Men hela min sökning finns där. Så om jag kopierar den där URL:en, startar ett nytt fönster, klistrar in den där URL:en, så gör jag samma sökning. Alltså, här gjordes det en så kallad get-förfrågan då. Och det kan se ut i en förenklad variant på det här sättet. Det här är vad man kallar HTTP-headern, alltså den informationen vi skickar när vi gör en request till en server.
Vi talar om vilken metod vill vi använda. Jo, vi vill getta någonting. Vi vill hämta någonting med get. Vi har angett en URL på något sätt så här. Vi har använt en query, alltså det som stod efter frågetecknet. I Google-fallet var det vad jag sökte på och lite annat. Vi använder gärna oss av HTTP 1.1-protokollet i det här fallet. Vår host som vi vill anropa är lnuserver.se, så att i praktiken kommer ju lnuserver.se att läggas till framför URL:en här, eller framför sökvägen. Och user agent, vi talar om och identifierar oss. Vi är Latets awesome browser i det här fallet, min egna browser som jag har skrivit där till exempel. När ni gör den här typen av anrop så skulle jag vilja säga att det är ganska, för ni kommer anropa andra API:er. Det kan vara en ganska god practice att skriva er e-postadress här. På något sätt identifiera er. Skulle det vara som så att ni får något problem med er applikation, att den börjar bara spamma helt fruktansvärt den här stackars API:et, så kommer ni antagligen att bli bannade från API:et, men det kan ju också vara schysst att en administratör där kan se e-postadress och så kan de höra av sig till och säga bara du sluta, tänk på vad gör du, och så kan ni gå in och felsöka. Alltså så ni kan få en schysst kommunikation. I vissa fall kan det till och med vara som så att ni försöker göra saker i ett gammalt API, så kan ni få tips tillbaka. Ja, men du, om du slutar använda det här och så använder vårt nya istället som är mycket bättre. Så att försök vara lite schyssta och identifiera er när ni använder nätverkstrafik, för då kan den på andra sidan se vem det är som gör de här requests. Det är ju den där user agent som var väldigt, väldigt dåligt använd av webbläsarna förr i tiden. Så ni kan kanske inte lita på den så mycket vad det gäller till att försöka läsa av vilken webbläsare det egentligen är som gör det här förfrågan. Så det där är den enkla get-requesten. Responsen då, alltså svaret tillbaka från servern. Jaha, vi kör på HTTP1, det kom vi överens om. Allt har gått bra. Vi får en 200 tillbaka. Content length. Ja, det jag kommer att skicka dig 65 432 bytes. Och det jag kommer att skicka dig här, det är av typen text HTML. Alltså man får tillbaka HTML i det här fallet. Och sen i headen efter den så kommer HTML-koden. Och det är ju det HTML-koden som webbläsaren tar och tolkar sen då kanske till exempel beroende på om det är ett vanligt get-anrop. Ja. Det här är text liksom. Det här är bara vanlig text. Så om ni tänker att ni skulle skriva hela implementationen själv så måste ni hitta på något smart sätt att på något sätt utvinna 200 från den första raden genom något sorts reguljärt uttryck och sådär. Givetvis finns allt det här inkapslat i objekt så att ni kan anropa dem via ett fint API då istället och få reda på vad statuskoden var utan att behöva leta upp det med strängar. Men det är det här som skickas fram och tillbaka. Vi ska titta lite på hur det där kommer att se ut, tror jag. Ja, post ska vi titta på först. Get, ja det var ju att vi skickade URL:en. I post, det är ju nästan samma sak. Det är bara det att det här informationen vi skickar till servern lägger vi inte i URL:en, utan vi lägger den inbäddad i vårt meddelande som vi skickar. Fördelen här är att ni kan skicka mycket mer data, till exempel. Om ni ska posta en hel artikel med text så kommer det att fungera. Skulle ni försöka skriva den artikeln med text här uppe i URL:en istället så skulle den klippa den efter, jag vet inte, det beror lite på, men 1024 tecken eller vad det står i specifikationen, men det är praktiken mycket mer. Ja, så vi skickar in det där, user ln message hello, och tillbaka så får vi ett svar. Ofta, man kanske använder detta med username och password till exempel. Ni vet när man skriver in ett användarnamn, då får man såna här duttar i inputfältet för att man har skrivit password på det där inputfältet. Men det hindrar ju inte lösenordet från att stå i klartext här. Det kommer ju fortfarande att göra. Så lite farligt att posta det här över en okrypterad Lina till exempel, men HTTPS är också någonting som behandlas lite senare. Ja, då är vi tillbaka på synkrona anrop. För då ska vi, tänker vi, nu ska vi göra ett nätverksanrop och vi vet inte någonting om det här med synkront och asynkront, utan vi bara kör det enklast möjliga sättet. Då använder vi ett gammalt klassiskt objekt som heter XML HTTP request objektet.
Det skapades faktiskt av Microsoft, jag återkommer till det. Men det finns på window-objektet. Så vi skriver window.xml-http-request. Så skapar vi oss ett nytt sånt här XML-HTTP-request-objekt. På det där request-objektet så kör vi open. Open i praktiken betyder konfigurera den här uppkopplingen nu då som vi vill göra mot servern. Vi vill göra en get som första argument. Som andra argument skickar vi vad vill vi hämta. I det här fallet vill vi hämta en data.json. Men det kan ju vara en annan sökväg där också. Och som tredje parameter sätter vi false där. Vilket gör att den här XML-HTTP-requesten kommer att utföras synkront. Och så skickar vi send. Vi ska hämta datan. Vad händer med det ni vet nu? Den här, jag gör en synkron förfrågan. Vad kommer att hända i det fallet jag kör send? Kön kommer att blockeras. För det här är synkront. Nu bara stannar webbläsaren och väntar på att servern svarar, ger ett svar tillbaka. När vi har fått ett svar tillbaka så fortsätter vi och så loggar vi vad vi fick för svar. Typisk dålig kod. Jag har försökt illustrera det där. Där punkterna är nu då, där är kön blockerad, händer ingenting. Går inte att göra någonting, cursorn blinkar inte, allt står still. Så här får ni inte göra. Vi insåg ju webbläsartillverkarna också och tog bort möjligheten att sätta false där. Så det är deprecated. Ni kommer inte kunna göra det. Webbläsaren kommer ge en varning och säga false is deprecated, use asynchronous communication. Så det här är bara ett anti-pattern. Gör inte så här. Men det ser väldigt enkelt ut, eller hur? Gör en ny request, konfigurera den, skicka och hämta datan och skriv ut datan som kom. Kan inte bli mycket enklare än så att göra ett nätverksanrop. Men då ska vi titta på hur vi ska göra. Ja. Det ska stå egentligen, ska det stå true, men default är true. Så att ni kan skippa den helt enkelt. Ja. Behöver inte skriva den överhuvudtaget utan den blir true default. Så ni kan inte skriva false längre för då kommer den bara gnälla ändå. Så att, ja. Vad heter det? Jag och Anton hade lite diskussion om Windows, XML och sånt. Det kanske vi går händelserna lite i förväg. Prata om att det skulle vara osäkert att använda XML och HTTP-request-objektet. Kanske vi kommer in till det här med CORS snart och Cross-Origin Resource Sharing, men det ska inte vara något problem med det heller. Jag behöver nog få det lite mer specificerat vilken del det är som är osäkert i XML och HTTP-request-objektet. Saken är, vi kommer inte använda det objektet ändå. Men jag visar detta för att det här är så klassiskt som man behöver känna till. Vi kommer återkomma till datasäkerhet också. Okej, hur ska vi göra det här för att göra det på ett schysst sätt, på ett asynkront sätt? Jo, vi skapar oss XML-HTTP-request-objektet precis som tidigare. Vi konfigurerar det med vad vi vill göra, get och data.json. Observera, jag behöver inte skriva comma true, utan det är default. Och så kör en send. Men vad som händer när jag gör send i det här fallet, det är att nu är send asynkron. Så nu kommer vi att släppa, efter vi har gjort send så släpper vi hela kön. Och webbläsaren kan komma in och göra andra saker. Då måste vi ha ett sätt att fånga upp, men hur får vi reda på när svaret kommer från servern då? Jo, på samma sätt som ni får reda på om användaren har klickat på en knapp till exempel, med hjälp av en händelse till event. Så på den här request så gör vi en add event listener. Ni har ju kört add event listener click eller tittat på när man gör det till exempel. Vi får lyssna på musklipp. Nu väntar vi på vår request och ber webbläsaren tala om för oss när något har inträffat med vår request. Det skulle kunna vara att något har gått fel eller något håller på att ladda. Eller, ja, det finns massvis med olika tillfällen som skulle kunna inträffa. Men vi väljer att lyssna på load. Alltså när har vi fått svaret tillbaka från servern? Jo, när vi har fått svaret tillbaka från servern, anropa den här funktionen som vi skickar med som en så kallad callback-funktion. En anonym funktion som vi instruerar webbläsaren att exekvera när datan kommer tillbaka från servern. Och då kan vi också göra det här att vi skriver ut responstexten.
Resultatet kan synas exakt likadant med den här. Det går varken fortare eller långsammare än förra sliden. Men skillnaden är att här, under tiden nätverksanropet görs, så lämnar vi kön. Och så ber vi webbläsaren stoppa in den här funktionen i kön när svaret kommer tillbaka. Så det är en väsentlig skillnad på de här två. Och det är den här modellen ni ska använda, alltså att göra asynkrona anrop. Men kanske inte med XML HTTP request-objektet. Men blir nätverkskön blockerad? Blir nätverkskön blockerad, där får man ju titta lite på hur nätverksstacken är implementerad i webbläsaren. Då. Och där är det de flesta webbläsarna, nu vet jag inte hur många det är, om de klarar 6 anrop parallellt eller något sånt här. Så visst, du har ju en problematik i att du skulle kunna köa upp om du gör väldigt mycket anrop också, att den inte klarar att hantera alla parallellt. Men oftast så brukar inte det bli något större problem. Utan den kö man brukar, det är den här kön i JavaScript-noten som brukar blockeras. Ajax då. För det här, det är vad man klassiskt benämner som Ajax. Asynchronous JavaScript and XML. Termen myntades 2005 av en kille som heter James Gareth. Han skrev en artikel på, vad heter den där klassiska, Lister Part tror jag, som hette Ajax, a new approach to web applications. Det som är intressant är att den här artikeln var startskottet för egentligen allt som bara efter det hände på webben. Det kanske hade hänt ändå. Men det där blev liksom en spark i rumpan på alla utvecklare egentligen. Det är efter det som vi har fått alla de här liksom applikationerna i webbläsaren. Det är det som gjorde att Facebook kunde liksom ha realtidsuppdaterade flöden. Som liksom startat igång allting. Men det som är också intressant är att vi kan backa till 1999. För 1999 så implementerade Microsoft en ActiveX-kontroll i, hör och häpna, Internet Explorer 5 som hade en ActiveX-kontroll som hette XML HTTP Request. Där man kunde göra de här sakerna. Problemet var att ingen fattade vad man skulle använda det till. Så det var liksom, jag ska inte säga ingen, men det var väldigt få som använde det här överhuvudtaget. Utan det bara låg där. Sen på 2000-talet så uppfattade de andra webbtillverkarna att fan, det här är ju rätt bra. Och kunna liksom skicka nätverksanrop i bakgrunden utan att ladda om sidan hela tiden. Så då implementerade de XML HTTP Request-objektet och fick in det här i en standard. Och alla implementerade det på samma sätt. Problemet är ju att Microsoft som uppfann det här, de sitter kvar med sin ActiveX-kontroll och alla de andra har gjort det enligt standarden som förvisso kom till efter det att Microsoft implementerade det här, men ändå. Så då hade vi problemet återigen i början på 2000-talet att Microsoft hade en version och alla andra en annan och så fick man köra de här dubbelt. Det behöver vi inte bry oss om idag. Men ni kan se, än idag kan ni se spår av det här att ni kommer att se att jo, men ska ni använda XML HTTP Request då ska ni också testa om det finns en ActiveX-komponent igång som heter XML HTTP Request och så ska ni göra val. Ja, men då ska ni ha stöd för Internet Explorer 5 och då vet jag inte vad ni ska få fungera mer än det. 2006 och IE7, Microsoft lägger till standardimplementationen av det där och sedan dess så har vi kunnat köra det där på ett bra sätt rakt igenom. 2015, för 3 år sedan, så introducerades ett nytt API som heter Fetch. Och det är för att göra ett så kallat promissifierat API utifrån det här XML HTTP Request API. Ett modernare API som är lättare att arbeta med nya syntaxen till exempel i ES6 och det är där vi kommer att fokusera lite på nu då. Att det står XML där, det var ju för att på den tiden var inte JSON riktigt uppfunnet och XML var det här dataformatet som man skickade data med. Men sen JSON kom så skulle den här snarare heta Asynchronous JavaScript än JSON. För det är JSON man skickar fram och tillbaka, även om man pratar om Ajax-applikationen. Ni kommer att höra den där termen. Den termen om och om igen, för den är fortfarande populär och vanlig. Då så, ska vi skriva kod? Nej, jag ska inte skriva kod, för jag är så dålig på att koda live. Det gör jag hellre i mina demon och sådär. Men jag ska visa kod, och jag ska visa ett demo. Och det här kan väl vara någonting vettigt. Jag vill göra en tv... Jag vill kunna söka tv-serier i en applikation, en enkel komponent. Så skriver jag break, ja då ska jag få upp alla serier
som har break i sig. Var väldigt enkelt, och sen ska jag givetvis på sikt kunna klicka mig vidare och kunna betygsätta på skitsaksamma. Jag vill bara ha den här enkla komponenten som söker på break, och så får jag reda på vilka tv-serier som finns. Vi börjar så här. Jag kommer inte gå igenom allting. Jag kommer bara konstatera att vi gör det här som en webbkomponent, va? Så jag kallar den search show. Så någonstans så har jag också registrerat den här komponenten, den koden ser vi inte här. Jag har någon konstruktorfunktion och så vidare och så vidare. Sen, nu ska vi se här, fasen, det här, jag börjar denna ordning. Jag har gjort om ordningen, från början så gick jag från det dåliga till det bra. Nu tror jag går från det bra till lite bättre och sen tar jag det dåliga efteråt. Bara så att, jag vet inte om det här blir bra, men det märker vi. Det här är ett hyfsat bra sätt att göra det på, hyfsat modernt i alla fall. Vi har vår komponent. Sen skapar vi en metod som heter getShow och en metod som heter searchUpdate. Och searchUpdate här kan man tänka sig att den anropas när användaren har klickat på sök. Och så in här som får vi då, vad sa jag, break. Var det vad jag hade sökt på. Så det kommer in som strängen i det fallet. Ja. Då ska vi titta lite vad vi gör här. För det första så ser ni att det står ett nyckelord här, va? Som ni inte har sett tidigare när vi har skapat klasser. Det står async. Någon som har en gissning vad det kan betyda? Asynkront, ja, helt rätt. Det här betyder att vi vill göra de här, skapa metoder som är asynkrona. Som alltså inte blockerar kön. Så det är vårt sätt att skapa de här metoderna. Vi skriver async före metodnamnet. Återkommer lite till det. Men vi kan titta vad vi gör först. Jo, vi använder det här Fetch API:et nu istället för XML HTTP request. Det är så enkelt så att det enda ni behöver göra, det är att skriva window.fetch och sen, vad är det vi vill fetcha? Jo, vi vill fetcha den där URLen. Och URLen, ni observerar den där strängen där, kommer ju att skjutas in den här break eller vad vi skickar in till metoden i det fallet. Så i det här fallet kommer det stå http://shows/q=break. Så hämtar vi det. Då ska vi notera den där. Det där nyckelordet, await. För det är två stycken nyckelord här, det är async och await, om man brukar prata om dem sådär, async await. Ja, men använd async await så kommer du att lösa problemet. Await betyder i praktiken, aha, nu anropar vi en asynkron funktion. Då behöver vi på något sätt indikera att vi ska vänta på den här. Jag vill inte liksom skicka någon callback och hålla på, vilket man skulle behöva göra med XML HTTP request. Utan vi talar bara om, det där är en asynkron funktion, fetch. Vi väntar på den med await. Det som är lite lurigt här då, det är att den här funktionen search update, den kommer så fort den stöter på det där, så kommer den att returnera. Den kommer inte att returnera något resultat, för vi har inte fått något resultat ännu. Vi har ju precis bara gjort nätverksanropet, vi har inte fått något resultat tillbaka. Men vad den gör är att den returnerar ett så kallat promise. Den returnerar ett löfte om att så småningom kommer du få ett resultat. Se det här, så ni känner ju till så här lånelöften, va? Alltså om ni ska gå till en mäklare och så ska ni köpa hus. Så det är inte som så att ni går till banken och så säger ni, hej banken, jag vill köpa ett hus, det kommer att kosta typ 3 miljoner. Ja, men här du får 3 miljoner. Så tar du de här 3 miljonerna under armen och så går ni till mäklaren. Nu har jag fått 3 miljoner av banken, nu kan jag köpa hus. Det funkar ju inte riktigt så, utan ni vet, ni går till banken. Hej, jag vill köpa hus. Ja, du kan få ett lånelöfte på 3 miljoner. Så banken skriver ett papper som i praktiken säger att ni kommer att få låna 3 miljoner. Sen kan ni ta det pappret, kan ni visa för mäklaren och så får ni vara med på visningen när ni vinner visningsbudgivningen. Ja, så kan ni klara det här med banken så småningom. Det här fungerar på i princip samma sätt. Alltså att man får ett löfte tillbaka om att så småningom kommer ni att få ett svar. Och det kallas promise. I praktiken så är det ett promise som vi kan köra await på. För den här window fetch, det kommer att returnera ett löfte om att så småningom kommer ett svar. Och då kan ni säga, ja,
Vi väntar in det här svaret. Och det kan ni göra inuti det som heter en asynkron funktion, alltså som är definierad på det där sättet. För då kommer den asynkrona funktionen i sin tur att returnera ett annat löfte. Så det blir väldigt många löften som returneras i det här fallet. Fetch returnerar ett löfte och search update returnerar ett löfte. Jag kommer att visa hur ni ska, så småningom måste man ju ta om hand alla de här löftena, men det kommer jag till. Ja. Ja, men det är ju det här att när, om vi tänker oss koden här, för så småningom, vi vet ju att vi kommer få ett svar. Och vi kommer behöva agera på det svaret. Vi behöver ta reda på namnet på den här tv-serien, eller vi behöver skriva ut tv-serienamnet till användaren. Hade vi gjort det där synkront så hade vi bara stått där och väntat. Kom nu svaret och sen skriver vi ut det. Men vad vi kan göra här är att säga att amen, vi väntar och så bara fortsätter vi köra vår kod. Så fort svaret kommer. För det är först när svaret kommer som vi kommer kunna gå vidare i vår kod. Vi kan liksom inte, på nästa rad här sen försöker vi ta svaret och så försöker vi tolka den JSON-datan. Det kan vi inte göra förrän vi har fått ett svar. Så vi kommer liksom inte kunna komma vidare i koden. Vi skulle kunna skriva det här med callback-funktioner och sådär. Jag kommer kanske visa det, jag tror jag har det i mina demon, för då går jag från callbacks och så hela vägen. Men det här är ett mycket, mycket renare sätt att skriva det på. Skriver man det här med callback-funktioner så brukar man hamna något som heter, det kan ha åtta namn, men Christmas Tree of Hell, Christmas Tree of Doom, inte bara Christmas Tree, men man brukar kalla det Christmas Tree för att koden börjar se ut som så att ni tabbar och tabbar och tabbar och tabbar och tabbar och till sist så har ni en julgran liksom av intabbade måsvingar som är helt hopplösa att hålla reda på. Vad Sync Await löser i det fallet är att det gör koden mycket, mycket läsbarare. Och i början nu, vi behöver inte acceptera allt. Vi behöver inte tänka så mycket på allting med promises. Vi behöver bara acceptera att det här fungerar. För koden blir så himla lättläst. För ni, i praktiken så säger ni, okej, fetcha någonting men vänta på det. Det är fult att säga så här, men ni kan ju nästan se det som att webbläsaren väntar där. Men den gör det på ett snyggt sätt så den väntar utanför kön. Alltså McDonald's-kön. Så får ni, men 3 minuter, okej. Och så ställer ni över sidan och väntar liksom. Och så småningom så är beställning klar. Då kan ni gå in igen. På ett snyggt sätt. Kanske inte gå före någon, men ja. Sen fortsätter vi och observerar vad vi gör här. Det är ett annat sätt att parsa JSON-kod nu då. Den förra JSON-parse som jag visade, den är synkron. Oftast inga problem att parsa JSON synkront, för det är väldigt lite data. Men skulle det vara väldigt mycket data så kan det ta tid. Så därför har det här resultatet som kommer tillbaka ifrån Fetch, det har en inbyggd funktion som heter JSON, som är asynkron. Och då måste vi vänta på den med. Det är lite lurigt det där. Man måste tänka på att man måste vänta på den. Jag pratade med en utvecklare som sitter på ett annat företag. Han var svår över det. Men det är så jävla dumt. Varför ska man vänta på den? För man glömmer det hela tiden. Men ni får tänka att ja, det kan faktiskt ta tid att parsa JSON. Så att därför väntar vi på den också. Till sist får vi ett resultat som är ett JavaScript-objekt som vi kan börja bearbeta. Vad jag gör i det här fallet det är att då anropar jag. För att här har vi fått ut resultatet vi har fått ut är sådär. Alltså det är bara en siffra. Ett ID, en databas. Jag fick inte ut vilken tv-serie det här var i det här fallet. Jag fick bara ut ID:t. I det här fallet så behöver jag slå upp det här ID:t. Då har jag gjort det genom att då anropar jag getShow som finns här uppe. Som i sin tur också är en asynkron funktion. Så jag anropar den. Jag skickar in ID:t. 24 där va? 24 kommer in hit. Sen kör vi ny fetch, fast nu hämtar jag ut just den här showen. Observera, fetch tar tid. Vi väntar på att den kommer tillbaka. När vi får tillbaka den så returnerar vi den i form av JSON. Men nu har jag inte skrivit await där va? Du glömde jag det eller? Nej. Och det är här som är ett ytterligare trick. Eftersom det där är en asynkron funktion så kommer en asynkron funktion returnera alltid ett promise. Som jag sa, alltså ett sånt här löfte. Vad jag kan göra är att jag kan returnera det här JSON-löftet direkt istället.
Så det är bara ett trick. Men ni skulle kunna köra ett wait på det där och sen returnerat ja, vad det nu är att ni fick ut från det där om man skulle vilja. Ja. Det här kan ju se ut som guld och gröna skogar, men det är ett problem i det här fallet, va? Hur många tv-shower fick jag ut här uppe? En, va? Men oftast när jag söker kanske så får jag ut två. Jag får ut Breaking Bad, jag fick ut Prison Break i det fallet. Så det här indikerar ju på något sätt att resultatet kommer som en array. Men jag hämtar ju bara det första resultatet. Så visst, den här koden är ju helt korrekt om vi bara ska visa det första resultatet, toppresultatet i sökningen. Men skulle jag vilja visa flera så måste vi göra någonting här, va? Vad skulle man kunna tänka sig att man vill göra med den där raden? Om vi har flera resultat här. Ja, en for loop eller någonting så att vi kan anropa den här flera gånger. Tittar vi på det. Vi gör just det. Det är samma kod som innan. Jag har till och med kvar den här get show. Den finns så jag bara fick inte plats med den. Men istället så gör jag en for. Jag ropar över resultatet. Jag använder en for off i det här fallet. Ni skulle lika gärna kunna använda en vanlig for loop. Det spelar ingen roll. Och så har jag gjort en array här där jag kan pusha in mina resultat. Och så anropar jag det här. Jag anropar get show på det där sättet. Allting kommer att fungera. Det är inga problem. Observera att jag kör fortfarande wait här. Så den kommer att köra wait för varje show. Ser vi något problem med det då? Är det optimalt? Ja, den är lurig att hitta. Men får tänka vad som händer här. Om jag har 10 shower så kommer den att hämta den första. Alltså kön kommer att behandlas bra. Vi kör wait och synk. Det är liksom asynkront. Det är inte synkront. Men den kommer ju att först hämta den första tv-showen. Sen kommer den att hämta den andra. Sen har den hämtat den andra. Hämtar den tredje. Den har hämtat den tredje. Hämtar den fjärde. Så det blir en ganska... Vi får inte saker och ting att hända samtidigt här. Utan det händer efter varandra. Och är det 10 shower vi ska hämta. Kan vi väl hämta alla 10 samtidigt istället. Med flera 10 nätverksanrop som går samtidigt. Ska vi se hur man gör det. Ja, det blir mycket att ta in här idag. Observera nu, när jag anropade get show, det var en asynkron funktion. En asynkron funktion returnerat löfte, ett promise. Vad jag gör här nu istället, det är att jag kör ingen await nu. Utan jag ligger i en for loop. Nu använder jag en for each i det här fallet. Jag loopar över alla mina såna här. 24 och 35. Och sen skapar jag mig en ny array som heter show promises. Och i show promises så pushar jag in alla de här löftena. Alltså den där arrayen kommer att innehålla två löften om att så småningom få resultat från den här get show. Sen fortsätter koden. Och så använder jag en funktion som heter promise all. Vad den gör det är att den exekverar samtliga promises i arrayen samtidigt. Och när alla är färdiga så kommer resultatet av de här att läggas i en array. Av alla resultat. Här är lite överkurs. Men jag vill bara visa det för att det är ett sätt för att ni kan faktiskt göra saker samtidigt. Om ni har en asynkron funktion så kan ni exekvera alla de här asynkrona funktionerna samtidigt genom att använda den här promise all. Hade vi en fråga? Nej. Det finns också en promise.race. Och vad race gör är att den sätter upp ett race mellan de här promisen. Så att det som går snabbast, det vinner. Kan vara effektivt i vissa fall, typ vädertjänst. Ni använder YR och SMHI för att få reda på vädret på en ort. Fast ni vet att ibland så tar de 3-4 sekunder att svara, men ni vet inte vilken som är snabbast. Då kan ni anropa båda och den som först svarar, det resultatet visar ni för användaren. Då sätter man upp ett så kallat race i så fall.
Den här blir lite mer avancerad i och med att vi kör med det här med att pusha in promise array och så vidare. Men förstår ni den här så är ni helt med på banan. Ni behöver inte förstå den nu, det begär jag inte att ni ska fixa. Men om ni sätter er och tittar på den och går igenom den steg för steg så småningom så är den ändå rätt så rakt på sak. Det viktiga är de här async await som faktiskt underlättar något galet mycket. Jag tror att jag hade en plan på att jag skulle skriva den här tv-show-applikationen så ska jag visa den på de olika sätten som finns. Nu kommer jag inte hinna göra det i år heller. Men det ni kommer upptäcka är att koden med callback-funktioner blir fruktansvärt grötig att läsa. För att det blir liksom callback-funktioner i callback-funktioner, det är extremt svårt att hantera. Kanske ha det här någonstans. Nej. Det här är bara för att visa. Någonstans så behöver man ju klicka på den här. Just det, jag måste säga detta. Någonstans så har vi vår sökknapp som användaren klickar på som har en klickhanterare som kör den här koden. Det är då vi anropar Search Update, den asynkrona funktionen. Men eftersom den där är asynkron så borde vi köra await på den också. Men kör vi await på den så måste vi på något sätt instruera webbläsarens interna liksom att det också ska vara en asynkron funktion. Och därför tar det stopp. Så vad vi kan göra då det är att på alla funktioner som returnerat promise så kan man alltid köra .then. .then kommer att exekveras när promiset löser ut. Alltså när löftet blir aktuellt. Istället för att köra wait så kan vi skriva .then efteråt. Och skicka med en callback-funktion som ska exekveras när det här inträffar. Så vad det här säger är att när sökningen är färdig så tar resultatet och uppdaterar renderingen med liksom alla filmer och sådär. Den används klassiskt med promises. Inga problem att göra. Problemet är att det blir också den här lite julgranen av det här till sist. Om ni bara använder den så kommer ert kod att börja se ut som en julgran återigen. För att backar vi här så skulle det bli då att window.fetch. Sen får vi bygga på med then här. Om vi inte hade använt await. Och så ska vi ha någon funktion med resultatet. Så blir det en arrow function. Så kommer den att gå dit. Och inuti resultatet då skulle vi köra res.json. Sån. .then. Som blir en ny funktion med resultatet och då kommer den att vara där och sen tar vi resultatet så ska vi for loopa och till sist, alltså jag kommer hamna utanför tavlan här för det kommer bli den i en jäkla harang vilket ofta blir resultatet om man jobbar med den där await async gör att koden går att läsa rakt upp och ner så som ni är vana vid så som om den vore synkron fast den faktiskt inte är det, ja. Den förra, om vi ser när du klickar i eventlistan, är det den koden man har då till exempel om man vill söka upp filmen då? Ja. Då kör man med den och sen exekveras den andra koden. Allting i den här och de förra i samma liksom, värld här. Nej. Måste man inom den här eftersom den finns den, då måste man sätta in den i andra koden också. Den här kommer att anropa Search Update. Ja. Search Update är ju den här va? Ja. Men eftersom Search Update är asynkron så om jag bara skulle anropa Search Update här och försöker göra något med resultatet. För Search Update ska ju returnera vårt resultat. Den ska returnera alla filmen eller alla tv-serierna. Mm. Men återigen den är asynkron så att på när nästa rad exekveras i koden här så har vi inte fått något resultat. Mm. Och det kan vi ju lösa genom... Nej, jag kan inte skriva något. Kan vi lösa genom att skriva wait framför, men då måste vi göra det inuti, då måste den här event i sig vara asynkron och det blir bara problematiskt. Så att i det här fallet så talar jag om att okej, när search updaten är färdig, den gör det här. Det är bara ett annat sätt att skriva await async på, men det talar om att när search updaten är färdig, kör den här koden. I det här fallet uppdatera renderingen, skriva ut alla tv-showerna, det behöver vi inte ens titta på, men det är det den gör. Ja, jag vet att det här är komplicerat att
att greppa. Vi börjar skriva den på den andra koden. Ja, det var mest bara för att alltså, ni skulle kunna, istället för att använda Awaiter Sync, så kan man använda den här också. Problemet är att då kommer koden fort att börja växa på bredden och bli väldigt svårläst. För den här koden, även om ni, om vi inte säger att ni förstår det här med asynkront, await och kön, så är ändå den här koden ganska läsbar, va? Alltså för den går bara rad för, okej, okay, jag hämtar resultatet. Sen tolkar jag över det från JSON. Okej, nu var ju inte detta den bästa då eftersom den här. Tolkar jag över det från JSON. Sen så loopar jag igenom alla shower och hämtar information om de här showerna och lägger in det i this.shows som är liksom så. Den är väldigt, väldigt lätt att läsa. Skulle jag skriva den bara med promises och then så skulle den bli extremt rörig. Jag kanske till och med har ett exempel på det. Ja, precis. Jag har ju det här. Varför? Det var dumt att jag inte har koll. Så här börjar det se ut. Nu vet jag inte ens vad jag gör här. Ja, det här är bara att göra en enkel fetch. Bara en enklaste fetch, fast inte med await, utan istället. Så vi kör en fetch på den där pathen. Sen vill jag bara visa att ni kan också konfigurera fetchen om ni vill göra en post till exempel. Som andra argument så konfigurerar ni den. Vi sätter method post, vi sätter lite headers. Vi talar om att det är application JSON-data vi skickar in i den här datan. Jag väljer att stringifiera den datan och lägga den i bodyn så att vi ska posta den här informationen till servern. När resultatet kommer så körs den där koden. Och det finns också en catch man kan lägga på, alltså om något går fel så körs den där koden. Så det är Fetch API:et i sitt ursprung. Men jag tycker det är lättare att vi börjar lära oss det här med att bara köra wait framför. Då behöver vi inte köra med den, då behöver vi inte köra med catch på det sättet. Om ni fortfarande vill fånga fel, vilket ni troligtvis vill, då kör ni en vanlig try catch bara runt fetch. Så får ni samma funktionalitet. Vad är det här? Ja, då det visar jag nog inte här. Vad vill jag med den? Ja, här har vi ju det. Ja, precis. Med await så blir det ju så där istället. Enda jag behöver göra är att köra await framför och så får jag resultatet ut så där. Gentemot om ni kör med fetch och then. Så ni ser ju nästan redan här att det är rörigare, va? Men ni kan jämföra de där två sätten om ni vill. Jag kommer att pausa där för idag. Ni kommer ha rätt mycket demon kring det här att titta på. Jag har en liten bit kvar här idag, men det är typ 15 minuter. Men det kommer jag hänvisa till den förra årets inspelning. Det är bara lite kort om web storage och sådär och formulärhantering. Det är inte jätteintressant, men jag pekar en pekar in i den videon. För ni kan få sitta kvar lite sen när vi har stängt streamen också, så ska jag prata lite om var ni ska befinna er sen, ni som är på campus. Men det här koncepten är lite, ja, men de är lite knepiga att ta till sig, det är jag medveten om. Fast det brukar faktiskt gå ganska lätt om man bara sväljer det här med sync await, så brukar man säga att shit, det här var ju inte alls svårt. Det är nästan så, jag tycker inte om det, men det är nästan så att man inte behöver tänka på det här med kön om man bara använder det. Om man använder det här med callbacks och så måste man fundera mycket mer på kön och hur man hanterar den. Men när man använder Awaiter Sync så ter det sig ganska naturligt. Det vi kanske upptäckte lite förra året är att man tenderar att gödsla med Sync Await så att man sätter allting Async och kör Await på allting bara för att vara säker. Det kan ju vara bra om man i alla fall tänker igenom lite och bara ser, behöver jag verkligen göra det här till en asynkron funktion eller inte. Och nyckelordet är det här att det är någonting som kommer att ta tid. Och man kan nästan säga att ni märker när ni behöver det. För i det här fallet var det att vi skulle ju använda fetch. Jaha, och fetch var asynkron. För att kunna vänta på fetch, ja, då måste vi vara inuti en asynkron funktion och sen smitta det där liksom utåt i komponenten. Som sagt
sista föreläsningen på Kalmar Nyckel är genomförd. Det var ingen sån publikfriare utan snarare en hjärnskrynklare av rang som ni kanske får titta lite långsamt på eller kolla på sliden lite och sitta och fundera lite på. Sitt gärna i grupper och rita och skissa och fundera. Det brukar hjälpa. Nästa föreläsning som ges, då är vi på Universitetskajen. Pedalstråket 3 är adressen dit. Så på återseende.